Ja, precis. Han har ju försökt flörta med lite grann. Ja. Och hon fick ju lite svar där, men sen har väl intresset svalnat. Så det ledde ingenstans? Hon trodde inte han var ett ponny. Åh, oh, vad roligt. Du, tack så mycket Maria Stigsson på Viss målen i Husqvarna för att du var med här i talkshow. Och hälsa så gott till Birgit från oss. Vad äter hon helst förresten? Gräs. Ja, men då får du hälsa med en näve gräs från oss då. Det ska jag göra. Bra, tack för att du var med. Hej då. Tack så mycket. Hej. Birgit Pony. Vi kanske måste få en infärsare och åka på den här. Passa på att gå in och kolla om du hittar någon i container. Det brukar ju vara drivna med sånt här skiten. Eller hur? De delrörerna, för de får sätta på. Det var det egentligen, men jag ska inte göra det. Ja, men det är det. Jag kommer till någon skillnad på dem. Är det? Nej, nu ska det inte vara. Jag gör det.